Under hela säsongen hyllar ishockeymålvakterna i elitserien Stefan Liv som omkom i sitt lag Jaroslav Lokomotiv i Ryssland tidigare i september. På tisdagens Stockholmsderby bar både Djurgårdens Gustav Wessla och AIKs Viktor Fast det blåa märket med texten nummer ett Liv. Nej, men vi, vi har fått dekaler då, med nummer ett Liv, på så Det är för att hedra Stefan. Och, och visa att vi, vi, vi tänker på han, hans familj och alla anhöriga i, i katastrofen där borta i Ryssland.